Hej och välkomna till podcasten Dagens Människa. Idag har vi tagit oss in på en tjusig adress tycker jag. Verkligen, vi är alltså på kontoret hos talmannen Andreas Norlén. Samma kontor där det har liksom bjudits på kakor under den här långdragna regeringsbildningen 2018. Där satt vi som något som katten hade släpat in. Tycker jag inte. Vi klarar det bra, du hade ju kavaj och allt för dagen. Dagen till ära. Dagen till ära. Men Andreas Norlén gjorde sig ju, alltså han blev ju verkligen ett tryckt ansikte under den här långa regeringsbildningen 2018. Verkligen, någonting verkligen att luta sig mot under den svåra perioden. Så vi pratade lite grann med honom hur det var och om den tron som han har berättat om det betydde något under den tiden. Då sitter vi äntligen här med talmannen Andreas Norlén. Hjärtligt välkommen till tidningen Dagens podcast. Tack så mycket. Nu är vi förstås lite nyfikna. Vad är det för möte du har varit i precis innan du träffar oss? Jag träffade Italiens ambassadör, nya ambassadör i Stockholm. Och resonerade lite om utbyte mellan våra parlament i Sverige och Italien och andra frågor. Mm. Alltså hur ser en vardag ut för en talman? Går det att säga på något sätt, alltså finns det någon så här dag som är ungefär en typisk dag för en talman? Nej, men man kan väl säga så här att vi gjorde faktiskt före pandemin en uppföljning av min kalender vid ett tillfälle och räknade vad jag ägnar min tid åt. Ja. Och så man kan säga att en talmans uppgifter sönderfaller i tre huvuddelar. Leda riksdagsarbetet, alltså sitta i kammaren, leda sammanträden, planera och organisera kammararbetet. Det tar ungefär en tredjedel av min tid. En tredjedel handlar om förvaltningsfrågor i min roll som ordförande i riksdagsstyrelsen, som då är myndighetsstyrelse för riksdagsförvaltningen. Alltså den organisation med kanske strax under 700 anställda som ser till att ruljangsen fungerar oavsett vem som vinner och förlorar val. Så jag jobbar med fastighetsfrågor, säkerhetsfrågor, organisation, riktlinjer, budget, den typen av frågor. Och den tredje delen handlar om representativa uppgifter, alltså att möta människor, ha internationella kontakter och sånt. Så det, man kan väl säga det här ambassadörsmötet faller in i den tredje delen. Mm. Sen vet jag inte, ni kanske har hört att jag håller på lite med regeringsbildningsfrågor också. Och det går då kanske inte in i någon av de tre bitarna, utan det är ju något som går utöver, som jag inte gör vardagligdags, men när jag väl gör det så tar det väldigt mycket tid. Mm. Och visst är det så att det här rummet har spelat en stor roll i de samtalen? Tyckte du att man kunde känna igen liksom de här möblerna och borden och sådär? Absolut, det är här som jag har tagit emot partiledarna då vid de två regeringsbildningar som jag hittills har genomfört. Och det här jag kommer också att ta emot om den tredje regeringsbildningen som man får anta kommer att äga rum eftersom statsministern har sagt att han tänker avgå. Mm. Det var 2018 som du blev talman. Och hur var den här övergången från liksom politisk riksdagsman till talman? Då ska du vara objektiv. Ja, det tycker jag i och för sig har gått. Just den delen tyckte jag gick bättre än bättre än förväntat kanske. Eller så i den meningen att jag har inte hunnit sakna det här partipolitiska debatterandet. För jag blev ju då direkt inkastad i den väldigt långdragna regeringsbildningen, 134 dagar som den tog efter valet 2018. Så det var ett väldigt intensivt arbete. Och sen har det rullat på i högt tempo med en massa andra uppgifter. Så som sagt, jag har inte hunnit sakna det här partipolitiska. Och jag har ju försökt, jag sa redan när jag blev vald att jag vill vara hela riksdagens talman. Och jag har också arbetat väldigt hårt för att behandla alla partier lika, alla ledamöter på ett rättvist sätt och att vara en företrädare för hela riksdagen. Man kan verkligen säga att du blev inkastad och i en kris tycker jag att det var. Men på något sätt så känns det som att det var det du arbetade för att inte signalera utåt. Ja, alltså det var ju, man kan väl säga så att
Det som jag har velat säga både 2018 och nu när vi hade en ny regeringsbildning i år var att det var inte en kris för demokratin, utan det finns regler för hur vi bildar regeringar i Sverige, de följde vi. Och hur talmän ska agera, och de reglerna följde jag. Och att det sker en regeringsbildning efter ett val är ju självklart och naturligt. Så jag försökte undvika ordet kris då. Sen får man väl säga att det var i statsvetarnas vokabulär en regeringskris som inträffade då i somras när regeringen föll i en förtroendeomröstning. Det utlöste ju en regeringskris, men fortsatt ingen kris för demokratin eftersom den står stadigt i Sverige. Men hur var det för dig liksom att komma direkt in i den här hetluften liksom och vara den som ska föra de här samtalen? Och så liksom, hur var det att gå till och från jobbet? Men jag har ju hållit på med politik sedan högstadiet i mer än 30 år. Och det är klart att det var både väldigt intressant att vara en del i den här, får man ändå säga, historiska processen. Det var ett formativt skede i svensk politik den där hösten 2018. Men samtidigt också väldigt utmanande förstås. Jag kände ju det stora ansvaret som vilade på mig att försöka leda den här processen. Jag ångrar verkligen inte att jag åtog mig uppdraget, för att det var en fantastisk förmån att få förtroendet att leda Sveriges viktigaste demokratiska institution, riksdagen. Jag gjorde en artikel om barnuppfostran häromdagen och då fick jag en bild att man, som förälder så behöver man ibland vara som en anka. Det betyder att man ser lugn ut på ytan, men under ytan så jobbar benen som bara den. Jag tänker att det var lite din roll i det här. Alltså jag tror att jag ska akta mig för den typen av metaforer. Men jag får nog säga att jag försökte vara ganska lugn både utåt och inåt när jag jobbade med de här frågorna. Jag tror att saker och ting blir sällan bättre av att man hetsar upp sig. Däremot, för att ge någon slags cred till den liknelsen då, det är klart att jag jobbade hårt bakom kulisserna med att ha olika kontakter och samtal och så, absolut. Det var väl lite vågare, jag gick utanför lite grann de inlämnade frågorna vi hade med de här barnmetaforerna. Men det känns som att han är beredd ändå, Andreas, på att svara på lite annat också. Ja, det är lite speciellt med de här intervjuerna som man gör där man måste i förväg berätta vilka frågor man ska ställa. Ja, men precis. Andreas är ju näst på tur i hierarkin i Sverige efter kungen. Men vi gör vårt bästa. Får jag stanna kvar bara i barnliknelser en gång till? För jag tänkte på en grej. När man arrangerar barnkalas hemma, då brukar jag ofta bli anklagad av mina barn för att jag är för sträng mot dem jämfört med med de andra som man inte känner lika väl. Kunde det vara så i samtalen med partiet som du kommer ifrån? Nu ska du plötsligt vara objektiv liksom och vara lika hård mot dem som mot de andra. Ja, men det ligger väl just i det som jag var inne på, att när man blir riksdagens talman så får man ta av sig sin partinål och vara hela riksdagens talman. Så jag ansträngde mig. Nu har du Sveriges partinål, kan vi säga. För ja, just det. Precis. Svenska flaggan. Jag har ofta riksdagens emblem också. Dock inte just på den här kavajen. Jag tyckte att det var väldigt viktigt då att vara rättvis och behandla alla partier lika. Även det parti som jag själv kommer ifrån. Och jag frågade partiledarna efteråt då, när allt var över 2019, om. Och de sa att de tyckte det hade varit en rättvis och bra process, och det är jag väldigt glad för. Du behöll dig lugn även inombords, låter det som. Spelade, för du har en tro, har vi förstått. Spelade den in här på något sätt? Ja, det är riktigt. Jag sa i någon intervju att jag är medlem i Svenska kyrkan för att jag faktiskt tror på budskapet. Jag skulle väl säga så att inte konkret i den meningen att just i regeringsbildningen så spelade roll, utan det är väl mer att allmänt i livet att det spelar en roll, att det ger mig en förankring och en trygghet. Så skulle jag väl uttrycka det mer allmänt på det sättet.
Hur har din tro liksom kommit in i ditt liv? Ja, egentligen från tidig ålder. Jag konfirmerades. Det var kanske i och för sig vanligare i min generation än det är nu, att man så att säga, att det var något man bara gjorde. Men för mig var det något som hade betydelse på riktigt, och att jag har nog, får nog säga att jag har burit med mig den sen dess. Och sen har jag inte varit en väldigt flitig kyrkobesökare av en massa olika skäl, tidsskäl och mycket annat. Men den har alltid funnits med i mitt liv ändå. Kan du beskriva, vi brukar ju fråga på här om det här med tro. Kan du på något sätt beskriva din tro lite mer? Vad består den i? Vad är det du tror på? Ja, nej, men dels så... det här är ganska personligt, så du får säga ifrån om du inte... Ja, nej, men jag skulle ju säga det att jag har fått en del frågor om det där i andra sammanhang och då sagt att det är ändå ganska personligt, så att jag har valt att inte liksom resonera så mycket om det. Och det, så jag tänker att jag kommer nog vara ganska återhållsam även här, men jag kan väl säga så mycket att som sagt, jag hör till de medlemmar i Svenska kyrkan som faktiskt tror på budskapet, och att jag har en därmed en kristen tro som jag bär med mig och som gör att jag kan be när jag ser skäl för det, vilket faktiskt är ganska ofta. Så det är någonting som finns med mig i vardagen som en trygghet och som en förankring. Sen kan man förstås bena ut det här i många, både teologiskt, intellektuellt och känslomässigt och på andra sätt, men jag tänker att jag ska kanske avstå från det ändå. Mm. Vad betyder Svenska kyrkan för dig, tänker du? Jo, men dels så är ju Svenska kyrkan, och det hoppas jag och tror jag är en uppfattning som jag delar även med de som kanske inte tror på budskapet, att Svenska kyrkan är en väldigt viktig kulturbärare som vårdar ett väldigt viktigt kulturarv i form av byggnader, föremål, musik, litteratur och annat sådant, och har en viktig roll i vårt samhälle på det sättet. Men sen är ju kyrkan förstås därutöver och framförallt ett kristet samfund som står för den kristna tron och som är en viktig bärare av det budskapet. Och att jag tror att kyrkan har en viktig roll även i ett land som ju ändå i hög grad präglas av sekularism, som det svenska samhället gör. Att det är viktigt att det också finns andra röster, och i det här fallet då Svenska kyrkan. Mm. Vad tycker du liksom kyrkorna och civilsamhället kan tillföra till samhället så som du ser det? Ja, dels så att säga att jag tror att människor, i princip alla människor, har existentiella funderingar och behöver tänka på ett människoliv eller människor som sådana i ett bredare sammanhang än enbart här och nu, och att det är någonting som vi bär med oss även, som sagt, i ett land som är så pass sekulariserat som det svenska samhället är, och att olika religiösa samfund då, kristna, judiska, muslimska och andra, har en viktig roll där att vara en part i ett sånt samtal för sökande människor dit man kan vända sig med funderingar och föra diskussioner om den typen av frågor. Att det finns ett behov och en resonansbotten för att diskutera den typen av frågor. Och där har ju såklart de religiösa samfunden en viktig roll. Sen, du ställer frågan om civilsamhället. Det brukar ju ofta framhållas just också det viktiga arbete som kyrkor och andra gör när det gäller att
ja, arbeta socialt och på olika sätt. Och det har ju kyrkan gjort i århundraden i vårt land och i många andra länder. Så att där har såklart Svenska kyrkan och andra samfund också en roll att spela, och spelar den väl, eller fyller den väl. Sen finns det kanske ibland en tendens i diskussionerna, kan jag tycka, att från när man diskuterar politiskt kring civilsamhället och så, att man ser det lite instrumentellt, att man säger att ja, vi, så att säga, ja, det är ett ganska instrumentellt resonemang. Vi behöver civilsamhället för att utföra vissa sociala uppgifter, och då kan de vara med i upphandlingar eller få stöd på olika sätt och så. Och det är såklart en viktig roll, en viktig uppgift, men jag tänker att man får ju inte tappa bort att de religiösa samfunden har ju i grunden en, alltså deras, vad säger man på svenska, raison d'être, skäl att vara, existensberättigande, ja, just det, är ju att de bär på världen, ett innehåll, och sen kan de utifrån det också göra sociala insatser och andra insatser, men man får inte tänka att det är tvärtom, att de behövs för att göra det här arbetet för det allmänna, och sen är det väl bra att de också håller på lite med religion och så, utan jag tror att det är viktigt när man tänker kring det att man ser det på det andra sättet. Det är ganska spännande, den tanken. Ofta är det så inom politiken att man gillar det kyrkorna gör för samhället, men också att kyrkorna och de religiösa samfunden har ett egenvärde i sig själv på grund av just tron. Ja, kyrkan finns till för människors själar. Det gillar vi. Tillbaka till situationen 2018. Då var det många bland mina vänner som sa, alltså, kan inte bara talmannen ta hand om det här? Alltså, han är ju den enda vi litar på nu. Har du fått höra det, att folk kan... Ja, inte från partiledarna. Det var bara ganska sådant när det satt med kakorna. Liksom. Nej, men du ingav ett slags förtroende till svenska folket. Ja, det är jag väldigt glad för i så fall. Det är jag väldigt glad och tacksam för. Och jag såg väl som min roll att... försöka såklart utföra de konstitutionella uppgifterna, att leda processen på det sättet, men kanske också att därutöver berätta för svenska folket vad det var som hände, försöka förklara lite mer om hur systemet fungerar, vad olika aktörer har för roller, alltså. Och därför så höll jag lite längre inledningar på en del av mina pressträffar, eftersom jag visste att det fanns ett väldigt stort intresse från allmänheten. Det var väldigt många som följde livesändningarna från riksdagen den där hösten, och då tänkte jag att det är också viktigt att försöka lotsa medborgarna kring genom den här processen. Det är inte omöjligt att vi snart igen hamnar i ett sådär låst läge där det kan dröja länge innan man hittar en lösning. Känner du att du har liksom trampat upp någon slags väg sen sist, att det kommer vara lite lättare nästa gång? För det här var ju första gången som man var med om en sån här lång process senast. Ja, nej, men det är riktigt. Det var ju en historiskt lång regeringsbildning. Det finns ju inga motsvarigheter i vår parlamentariska historia att det har tagit 4,5 månader. I somras gick det ju mycket fortare. Då tog det 18 dagar från misstroendeomröstningen till skifteskonseljen på slottet. Och vi får väl se helt enkelt hur lång tid det tar nu. Men det är klart att både jag och partiledarna har lärt någonting av de tidigare processerna, och att jag tror också inför valet 2022 att, och den regeringsbildning då som kommer att följa därpå, att alla ändå har lärt mycket av detta, och att det kanske kommer att bli lite tydligare från olika partier vilken regeringsbildning man föredrar i olika situationer och så. Partierna vill förstås prata sakfrågor, och det är helt rimligt att de berättar om sin sakpolitik, men jag tror att det är också viktigt att väljarna får en bild av vilken typ av regering som olika partier föredrar.
Vad är det som, har du några knep? Vad är det som gör att människor känner ett förtroende och får tillit till en? Ja. Eller knep låter som att det är något fult, men förstår du, vad behöver människor för att känna tillit? Om jag resonerar rent allmänt, det är ju alltid, jag ska kanske inte recensera mig själv, men jag tror att det är viktigt med att man har ett lugn, att man har en öppenhet. Det var i alla fall min ambition att försöka redovisa så öppet som möjligt vad som hände. Kanske inte alla turer och verkligen inte alla kommentarer från olika partiledare, för det var ju inte min sak att berätta öppet om. Men att ändå ha en öppenhet om vad det var som var på gång och vad som hände så långt möjligt. Och det tror jag är viktiga sätt för att bygga förtroende, att man är öppen, ärlig och lugn. Jag tänker på ett ord som förekommer mycket i Bibeln, är ju vishet. Mm. Hur tänker du kring, alltså var hämtar du inspiration för att bli så vis och som man behöver faktiskt vara i ditt jobb? Jag har väl kanske mera tänkt på Aristoteles som ju pratade om phronesis, det praktiska förnuftet. Och som man ju då skaffar sig genom både studier och erfarenhet, men kanske framförallt genom erfarenhet eftersom man pratar om det praktiska förnuftet och att man har gjort saker och lärt sig då hur man bör agera eller inte agera i olika situationer. Och det där tänker jag att det bygger man ju under sitt liv. Jag sa det när jag talade för en grupp seniorer, att jag har kommit att uppskatta erfarenhet mer och mer ju äldre jag har blivit. Men jag tror faktiskt att det ligger någonting i det, att man under sitt liv ändå bygger på den här erfarenhetsmängden och då också kanske lär sig vad som fungerar i olika sammanhang. Du är ju liksom näst på tur efter kungen liksom i den svenska ordningen, liksom före statsministern och så här, i de officiella sammanhangen. Och i vissa sammanhang känns det nästan som att du har blivit lite landsfaders material. Jag tänkte på, du höll ett väldigt fint tal efter pandemin liksom, inför sommaruppehållet var det var, 2020 liksom. Mm. Har det varit viktigt för dig och specifikt kanske det sammanhanget att liksom skicka med saker liksom till svenska folket, du som ändå kommer som en lite mer opartisk röst? Men det ligger ju i, alltså jag ska säga så här, det är inte så att jag går omkring och tänker på dagarna liksom på den officiella rangrullan, utan jag försöker att mera göra mitt jobb så bra som möjligt och fullgöra de uppgifter jag har. Men jag tänker att det ligger i talmannens eller min representativa roll att i olika sammanhang vara en lite mer neutral företrädare och då försöka framföra olika typer av budskap som kan vara passande också i svåra stunder. Jag har hållit flera tal som har varit ganska känsloladdade också för mig. Du nämner då den här minnesceremonin för pandemins offer i juni 2020. Jag talade på 25-årsminnet av Estonias förlisning. Jag medverkade på länk i den gudstjänst som ärkebiskopen bjöd in till i allhelgonatid 2020. Och så jag har hållit flera tal i de sammanhangen, och det är klart att då har jag ju verkligen ansträngt mig för att försöka tänka kring och sätta ord på känslor och stämningar och försöka då möta de människor som sörjer och lider på olika sätt i talet. Vi har ju en fråga som vi ställer till alla våra gäster. Den är lite pang på så här: hur har du det med Gud idag? Ja, men tack, bra. Jag har inte, jag har haft ett kort samtal. Ja, du har det? Ja. Mm, på morgonen här. Ja, han var hemma. Händer det bland annat inte någon abonnent eller? Nej, faktiskt inte. Jag har inte upplevt det än så länge. Du pratade innan om bara att
vishet eller liksom klokheten kommer genom erfarenhet mycket. Och för några år sedan så blev du förälder. Mm. På vilket sätt har det påverkat dig? Väldigt mycket. Det är riktigt, vi har en 5-årig son, Henry. Och det är klart att det var en väldigt stark upplevelse att få vara med när ett nytt liv kommer till världen. Och att det har påverkat också förstås mitt liv på väldigt många sätt. Även om min hustru förstås har dragit ett väldigt tungt lass, så inte minst när jag blev talman, så har jag verkligen ansträngt mig för att vara en närvarande pappa som kan, nu när han är så här stor, kan hämta och lämna på förskolan och så. Så att jag försöker att planera mitt schema så att jag kanske tackar nej till en del kvällsåtaganden för att hellre vara hemma med honom och att kunna som sagt hämta och lämna på förskolan och vara en närvarande pappa som även om jag har ett lite speciellt uppdrag. Mm. Och vi har en sista grej som vi utsätter gästerna för, och det är att man får önska en, vi har ju pratat lite om salmen, men en kristen sång eller salmen, någonting som vi avslutar programmet med. Har du någon, Andreas Nordén? Får jag ju säga att min favorit är nog den som du nämnde, En vänlig grönskas rika dräkt. Och där brukar man ju bara spela de tre första verserna. Men om man, och då uppfattas den ju som en renodlad sommarsalm. Egentligen så har den ju ett helt annat budskap om man också lyssnar på den fjärde och femte versen. Så att jag tycker att den har flera lager som man då kan använda i olika sammanhang. Då kommer vi avsluta med den och sen får vi önska dig lycka till i mötet med ÖB efter oss. Tack så mycket. Vi var ju tvungna att googla på texten på de sista verserna på sommarsalm. Men det är väldigt vackert här i slutet. Ja, men verkligen. Jag kan ju läsa bara sista raderna. I paradis han god och vis mig sist ska omplantera där intet vissnar mer. Det här är jag nästan glömt att den slutar så. Vad fint, Andreas Nordén, talman, att du påminner oss om det. Ja, alltså den här salmen känns också lite för vackert för att du och jag skulle trasha den, Daniel. Dessutom var det väldigt svårt att hitta vers 5. Alla sjunger bara vers 1, 2 och 3. Så vi hyrde in lånade in en spöksångare. Passar ju bra så här strax efter Halloween, som sjunger åt oss. Välm